Jonas, David 59, är redo. David 59, taxa och ställ upp på 06. Ställ upp på 06. David 59, klar, starta banan. Krabban 2-2, hej då. Skifta 2-2, hej då. Krabban David 59, stigen över 60 meter, styr 2-4. David 59, krabban har radarkontakt, klart stiga vidare, fortsätt på kurs. Klart stiga vidare, fortsätt på kurs, David 59. David 59, klart landa bara 06. Klart landa på 06.